det är de allra minsta, det tar vi och slipar in i för vi slipar det på utsidan. De minsta navrarna. De som är lite större, de slipar vi först på utsidan och så slipar vi det in i. Och så måste du efterjustera en del gånger för att få detta på plats för du. Nu är vi på igen en gång till. Då börjar vi passa på att den här, det är ju den äggen här som ska fram, den som skär sån. Mm. Och därför måste du ha en vinkel i förhåll till skiva och den, så att den kommer fram i ägg då. Och öppna lite grann. Känner när du har härdan, känner när du filer på förhand, så känner du att du tar filer, sånt. När du har härdan och så blir den så hard att du känner på filen, tar inte, får inte någon spon med dig för du har anlöftat den, så du ska göra bägge delar. Vi varmar in här. Och gör det sånt som han sa, han uppe i Nordfjorden, den ligger inte helt i, medan den andra blir brukt, sa han. Och då kan man lägga ton in här. Jag blev brukad på amerikanska öjmål och säger nu tar jag. Jag ska ta en anlöpare jag. Och här må du passa på att inte du har för stark varme på, att det ligger inne. Det är så fort gjort att bränna dig, ta för stor temperatur på dig. Eller han inte var full så varm uppi där för dag. Men det här, det är två punkter så navaren har belastning på. Det ena är spissen igenom han här. Ja, det håller sett hur den ska göras, hur den är som är i tange. Jag svir och så har du härdning och allt, så då ska jag visst, då kan du fortälla hur den du vill.